Hej allihopa och välkommen till uppgift 29 under vårens högskoleprov 2015. Den första uppgiften under DTK-delen det här året. Så, vi har ju fått vissa grafer och tabeller som kanske ser lite skrämmande ut i början, men var inte rädda. Utan ta det lugnt som vanligt, läs igenom. Det här är ju ett stapeldiagram, så det känner vi igen från kapitel 15 i boken. Så där kan ni också få mer information om hur man läser ett stapeldiagram. Här är ju något konstigt diagram med en massa pilar, men vi tar det när det blir dags. För att uppgiften nu lyder: hur mycket wellpappretur användes vid tillverkningen av liner och fluting för wellpapp? Så, det här är ju alltså ett tabell för virkesförsörjning, ser vi på rubriken här, så vi kan nästan utesluta att titta på den. För vi vill ju titta på returpapper som råvara. Så då ser vi att i den här kolonnen här har vi alltså returpapperssortiment, det vill säga olika typer av returpapper. Och här har vi alltså vad de används vid tillverkning av. Och så ser vi att det går lite pilar från det. Så att vi vill ju ha wellpapp, så det är den här lådan här. Och från den så har vi ju två pilar. Vi har ju en pil här till just vår liner. Det här är ju den vi är intresserade av. Och så har vi ju en till kartong. Så det här betyder bara att wellpapp används i två olika produkter. Och hur mycket det är av varje produkt, det avgörs ju av längden då, helt enkelt, på hur stora de är. Så vi tar fram vår linjal och så mäter vi helt enkelt hur långt det här avståndet är. Och så försöker vi se då hur långt upp vi kan komma här på den längden. Så det är nog det snabbaste att göra. Lägg linjalen här och sedan lägger ni linjalen här och ser hur högt ni kommer. För höjden motsvarar ju alltså antal ton i 1000 då. Och gör vi det här så vi kommer faktiskt upp till ungefär 500 000 ton. Så rätt svar borde vara någonstans kring 500 000 ton. Och vi ser att B är rätt svar på den här frågan.